Hej och välkomna till vår film. Jag heter Alexander Kurz och jag är konstnär och det här är... Lea, det heter jag. Och gillar att teckna, dansa, sjunga, måla och skriva och lite graffiti. Det där man är. Nu skulle vi egentligen ha öppnat ett kuvert, men det där är helt glömt bort för vi är alldeles för coola. Så vi kommer egentligen bara prata om målningen och hennes teckning och inspiration lite så här. När jag skulle göra det här projektet var det jättesvårt att hitta på någonting och sen när jag kom och pratade med Leo om det så tror jag att du tyckte också det var svårt. Vad ska man göra? Ska jag göra en jultomte? Ska jag göra det eller det? Men så frågade Leo om hon bara kunde få göra sin tab och så här. Det var en svinbra idé. Men annars är det lite svårt med inspiration och det är svårt att hitta så här från honom, eller hur? Ja. Ja. Och så då fick jag hennes tag och tänkte ja, men jag vill göra någonting som ja, jag tycker representerar henne. En extra cool 10-åring. Så då gjorde jag att hon checkade upp den bilden. Jag tycker jag blev toppen. Annars då, känns det som att det ska bli kul att vara med på det här? Ja. Känns lite häftigt? Ja. Tror du folk kommer tro att det är du på bilden? Ja, jag tror det, men alltså de kommer bara bli... Vänta, jag tror jag känner igen den här, alltså, typ sådär. Ja, den är ju jättestor. Jag har inte sett hur det här blir. Det blir på museet också. Men jag blev riktigt nöjd. Jag vill få fram någonting med kort. Jag tycker du ser god ut i den. Ja, det jag tyckte var så schysst på just det också. Eftersom jag har sett det där och skriva på så är det så normbrytande. Det kanske inte du ens vet vad det är. Nej. Men det är jättebra, men du är det liksom så här, och kör in på saker som